Skitsamma! Idag är det så att det är väldigt speciellt för mig och Fredrik. Under hela den här serien har vi haft fantastiska gäster varje gång, ska man säga. Idag är det emellertid lite speciellt. Det här är alltså en när vi var yngre än vad vi är idag, eller vi är inte så ungare, men när vi var ungdomar så var det här den absolut största förebilden för oss man kunde föreställa sig. Kanske inte på det rent sociala planet, men åtminstone underhållningsmässigt. Vi kan kalla honom Sveriges roligaste man. Det tycker jag. Mina damer och herrar, vi ger er Micke Dubois! Ursäkta! Det är dags att göra entré! Är det tvn? Det är det! Här var det en jävla fest. Jag känner igen dig. Ja, kanske det. Men nu vart jag lugn. Jag kommer att tänka på KV Hjelm. Vet du vad hans brorsa heter? Nej. Hockeyhjelm. Ja, det är klart. Ja, det är jävligt kul. Det kan du dra på nästa firmafest. Känner jag som är Curry Lindström kan se skillnad på en fitta och spel över två zoner och så. Ja, det är ganska kul. Ja, det är ju det. Ja. Visst, det är vänst kaffekoppar här för Magnus Uggla, eller? Men här, Mösse Pigg har tagit LSD. Eller hur? Vem är du? Ta i rummet, som Kevin brukar säga. Jag har haft en massa grejer, va? Jag får lite sån här vibb för att återigen koppla... Ja, nu får man väl klippa loss skiten med bultsax. Full som en jävla... Ja visst, han har varit på Spyborg innan, så kommer han så här. Att han har bildat skola. Ska vara lite längre kanske. Han är, han är väl 1,60, va? Ska han stå på Kaknästornet skulle han bara vara 1,80. Visst gillar man utseendet lite grann? Jaha, du är sån. Ja. Men det är också inte här i reklampausen. Sitt lite att peka på honom för att klappa till. Ja. Nej, det var inget. Vänta, jag fick en celldelning. Kan du vänta en sekund? Ja. Vill inte göra det. Jag ska inte göra det. Aldrig mer vill jag göra det. Då ska ni säga, vad är det du inte vill göra? Vad är det du inte vill göra? Betala skatt. Kladda inte ner i studion nu. Oj, oj, oj. Bara öppna käften nu. Ja, vad härligt. Jag kan spela en homosexuell bensinmacksägare också. Gör det nu. Jag spelar bara... Applåder! Man kan ju se om klippen i det här programmet. Ska vi se vad kommer... Hur gick det? Ja, jag hoppas det gick okej. Okay. Fan, är det här jävla puckelrygg eller? Snacka med Micke och klippen. Han kan inte fatta här. Ja, hej älskling. Ja, men då ska jag... Det är två kilo köttfärs. Ja. Och lök. Mm. Hej då, Mats. Hej, hej.